Hej, Johan här. Frågar man medarbetare om vilken deras viktigaste informationskanal är så svarar de alltid min närmaste chef. Det är därför du och 250 andra chefer är inbjudna till en workshop kring kommunikativt ledarskap för att du ska få verktyg och en möjlighet att möta upp till de förväntningarna. Det här är inte en kurs, utan det är en workshop där du kommer få konkreta kommunikationsverktyg. Men framförallt så kommer du få en möjlighet att tillsammans med andra kollegor ta emot, bryta ner och skapa kommunikation som leder till ett engagemang och en dialog med våra medarbetare. Du och ditt kommunikativa ledarskap är avgörande för att vi ska skapa det engagemang och den dialog med medarbetarna som vi behöver för att komma tillbaka till tillväxt. Ni kommer att ha kul. Det hade vi när vi gick igenom det här i mitt team. Det var hårt engagemang och vi använder redan nu många av de verktyg vi fick med oss. Lycka till nu!